Onsdagen den 15 april och det är dags för onsdagsmys. Ja, för att citera Vitrysslands president Lukasjenko. Psykosen kring kronviruset tar sig i helt fantastiska proportioner. Ja, vad lite travestering sådär. Det har gått så långt så att Kina säger att de tänker hjälpa länder som drabbas av det här fasansfulla kronviruset. Och eh, särskilt tänker man hjälpa länder som är drabbade av det här ur ett svenskt perspektiv faktiskt. Det är länder som har eh, Ericsson, ABB och Atlas Copco ibland sig. De tänker Kina hjälpa allra som mest, lustigt nog. Man skulle kunna tänka sig att man håller det lite i minnet när vi går vidare under dagens mysigheter. Det är ju så att i USA så är tiden snart kommen. Det är en månad på dagen idag. Kvar till dess att, att redovisningen för de åtgärder för att skydda den amerikanska telekominfrastrukturen ska alltså redovisas för presidenten. Han ställde de uppgifterna, som jag har sagt ett antal gånger tidigare nu, men vi repeterar i alla fall då, att eh, han har alltså givit i uppdrag till justitieminister, utrikesminister och så vidare och en rad olika departement att, så att säga, säkerställa amerikansk telekominfrastruktur. Och man har då bestämt att man särgranskar då kinesiska. Och om det skulle visa så att det finns andra företag som har de förutsättningar man försöker undvika med att få bli drabbad av när det gäller kinesiska företag så kan man väl tänka sig att företag som utgör amerikanska säkerhetsintressen i vårt fall inte kommer sakna betydelse framgent. Och redan där kopplar vi alltså tillbaka till de här företagen som vi räknade upp nyss. Och svenskt det är ju att vilja göra rätt för sig om vi ska hoppa in lite i svensk politik. Det är ett system som är evigt växande tillväxtkrav och med ett betalningsmedel bestående av räntebelastad skuld som kontrolleras av enskild part. Runeberg skrev för mycket, mycket länge sedan om en svensk duva. Han var ståndaktig så att säga. Envis kan man uttrycka det som. Också. men eh, tämligen enkelt till förståndet. Och eh, det börjar väl bli dags lite nu för att folk i allmänhet måste ta till sig lite av det här som sker i omvärlden. Och eh, det här tar sig olika uttryck naturligtvis. Vi har en läkemedelsindustri som knuffar på i den här kronvirus Ja, skön som blir och alla vågorna kring det här och de gör naturligtvis inte det för befolkningens bästa i något land. Så är det också, det måste man förstå. Det här har hållit på otroligt länge. Det finns påtagliga exempel där det har gått väldigt illa för befolkningen och ja, läkemedelsindustrin har kommit undan utan några som helst eftergifter. Neurosedynskandalen är en sån och ja, det blev inte mycket av det egentligen. Många människor fick lida otroligt svårt. Men det var inte det som var själva poängen i det här. Utan det som var poängen det var att läkemedelsföretagen skulle komma undan med sitt beteende. Och det gjorde de såklart. Vi befinner oss i precis samma situation. Det är samma företagsstrukturer, det är samma ägarintressen som dominerar allting. Och eh, nu måste faktiskt folk börja förstå att den representation som sitter i Rosenbad. Den är liksom inte där för befolkningens skull. I den mån nu folk fortfarande tror att det är så, för det är inte så alls. Vi kommer kunna se prov på det här allt starkare och allt mer efterhand som tiden går nu. Och ja, vad ska jag säga? Det är tråkigt nog så att många väljer att hålla kvar vid sina föreställningar så hårt så att det börjar nästan likna patologiska sjukdomar. Alltså. Det är också så att för att det här inte ska kunna brytas, det här mönstret, då, så använder naturligtvis den djupa staten de medel och resurser de har för att, så att säga, bevara status quo. Att eh, vi skulle höra från Investor, Arsenalsgatan 8, att man eh, ja, förespråkar att företag ska kunna köpas upp av staten. Det jag tror fan det, är att de ska bevaras och skyddas i sin position eller nuvarande struktur. Från ingrepp från andra länder som inte är intresserade av att ha sina centrala nervsystem kontrollerade av främmande makt. Då kan man väl säga så här att från Investors sida så blir det inte så trovärdigt. va? Så när man skickar ut EU för att hålla så att säga anförande i den saken, ja då är det väl nästan lite pinsamt det här helt enkelt. Och när det gäller Nobelpriset i med medicin eller fysiologi, ja, sagt. Vi brukar ju nämna då till exempel litteratur och ekonomi som de två nobelpris som är, ja naturligtvis fredspriset också, som är ja, så starka opinionsbildningsfaktorer för världsopinionen. Men faktiskt måste man nog räkna dit också, eller även, ska jag väl säga snarare, nobelpriset i fysiologi eller medicin då. Det är nog så illa det är ställt. Tyvärr, vi ska i vart fall inte utesluta det. Det är naturligtvis stora fall på den internationella exportmarknaden för svensk vidkommande. Och ja, det beror på att omvärldsefterfrågan faller helt enkelt. Och varför den gör det, det vet vi, det är skuldmättat. Det är så att säga alldeles för stor andel av den befintliga cirkulerande penningmängden i ekonomin går åt till att försörja bankernas räntekostnader på den uteliggande mängden betalningsmedel. Så det är inte heller någon sådär kärnfysik direkt. Det här börjar vi ju kunna nu. har vi rapporterat igenom det här jättemycket. Och det här spelet som spelas upp på andra sidan. Många vill fortfarande inte begripa att ett antal parter spelar det här tillsammans. Koordinerat för att komma åt de strukturer eller den struktur som har verkat rådande under i princip hela förra århundradet. Och det är naturligtvis Även i de här polaritetsregionerna, de så att säga, verktyg som har skapats för de här kulisserna skulle kunna verka härska genom söndring. Till exempel Israel och Saudiarabien. Där har vi nu stora förändringar. Och eh, det är klart att nu när Donald Trump tackar den saudiarabiska prinsen, eller kungen blir det då, men det är ju prinsen, kronprinsen alltså, MBS. Och, Vladimir Putin för det här med oljepriset så är det ju vad det är. Men oljepriset kommer ju inte gå upp i alla fall för världsefterfrågan den faller. Så det, det kommer inte bli så. Men då har i alla fall alla gjort vad de kan så ingen kan skylla eller klandra någon annan för att ha att någon annan är illa. Då, va? Och det är ju bra poäng. Och i Israel då som sagt så är det ju rörigt. Här är det Benny Gantz och Benjamin Netanyahu håller ju alltså numera ihop. Och ja, de andra i respektive parti, de har inte riktigt klart för sig vad egentligen det är som händer. Man är, liksom, man är helt enkelt lite kluven och det är väl det som är meningen. Här ju någon söndring fungera åt båda håll och nu spelas det här upp åt andra hållet. Och det vi kan se totalt sett är att den här unipolära ordningen som har varit under förra århundradet, hela tiden då i princip, den håller på att falla isär till och bli en multipolär ordning istället där länder kommer att bestämma mer själva. Den här överstatligheten, eller vad ska man säga, strukturella fascismen snarare, den kommer att få vika sig. Att det svenska etablissemanget är naturligtvis fullt på i den ändan, det kan vi se som en självklarhet. Det behöver vi inte ens ja, kommentera vidare. När det gäller 5Gs roll i det här så är det naturligtvis så att corona finns. Särskilt på platser där det finns 5G, huruvida det här förhåller sig till sjukdomen eller inte förhåller sig till sjukdomen kanske. Det är väl, återstår väl att se fortfarande. Men det ska alltså inte uteslutas att det kan spela en roll på ett, något, ett eller annat sätt i det här. Och det är väl lite grann så att i det här läget så kommer ju naturligtvis det politiska etablissemanget att hamna Alltså sämre och sämre till trovärdighetsmässigt. Och nu börjar det bli riktigt jättepinsamt jätte helt enkelt. Samtidigt som USA gör då, eller förbereder sig för den här redovisningen då, där man kommer kunna konstatera att i värsta fall för Erikssons del så har ju inte Huawei överhuvudtaget gjort något sånt där. Och då blir det <coughs> väldigt pinsamt att konstatera att det måste det ju vara någon annan som har lyssnat hela tiden. Och ja, det återstår att se. Och Det kommer i alla fall mina ut i att Ericsson kommer att bli uppstyckat. Det är så det är. Och en hel del andra internationella angelägenheter för svensk del kommer att förändras dramatiskt. Det här är, som när det gäller telekominfrastrukturen så är den intimt sammankopplad med kraftförsörjningen i olika länder. Då. Och Det går alltså inte att ha någon som kontrollerar både kraftförsörjningen och det centrala nervsystemet. Alltså både hjärta och nerver. Det här kommer att bli en stor förändring och det går inte att göra så mycket åt för svensk vidkommande. Det blir mest bara pinsamt att det inte finns en enda politiker med resning. Men det är klart att här i kärnan så hade det inte fungerat om det hade funnits det. Vi måste per funktionsmässig definition ha den sämsta politiska adeln som finns. Alltså Hela riksdagen, alla 349, är av moraliskt sämsta kaliber. Det går inte sämre, helt enkelt. Och när CNN stänger av Donald Trump mitt i sändningen. Ja, det får man ju se som tämligen annorlunda. Man kan ju bara tänka sig tanken att en svensk tv-kanal skulle stänga ner statsministern. Det är ju lite mindre skala på det. Men det kan inte ens någon sig. Det är inte möjligt att det händer ens. Så det här är ju lite större då. Att CNN är strategisk partner till Expressen. Det är känt, det är liksom ingen diskussion om, att svenska medier skriver samma sak som CNN, ordagrant i princip. Det är också helt uppenbart att den här soppan dikteras någonstans ifrån. Det är också helt uppenbart. Att CNN är just strategisk samarbetspartner med Expressen det är ingen slump. Det är helt säkert också. Och eh, naturligtvis då dyker det upp en massa så att säga, förklaringar till det här. Det är allt från den kosmiskt breda familjen till eh, ja, blodrickande gubbar i roliga hattar och magiska rockar med trollspön och det är judiska rymdödler med mystiska banksammansvärningar och så vidare och så vidare. Och Det är lite sådär signifikativa för alla de här grupperingarna det är ju det att det är alltid så att säga en problembild eller en, en målbild då i det här. Vem är det egentligen som ligger bakom det här som aldrig riktigt går att beskriva och ta på? Det är liksom inte Investor på Arsenalsgatan 8C som är utpekad. Det är mycket enkelt. Det är en gata, adress och ett bolag. Liksom. Och där styrs mycket ifrån. Det är helt uppenbart att det är så. Men det verkar precis som att det till varje pris gäller att undvika den beskrivningen. Ja, Det är ju inte så att amerikanska utrikesdepartementet och justitiedepartementet säger att det här är någon form av nationell säkerhetsangelägenhet utan anledning. Det kan de ju fan bara glömma. Och att de här finns representerade i ja, 180 andra länder och det inte betyder precis samma sak. Det är ett skämt när man är så korkad om man tror det alltså. Det får man inte tro helt enkelt. Slut med det, det är färdigsnackat om den saken. Folk måste börja ta verkligheten för vad den är på allvar istället. Det går liksom inte att sitta och tro att kosmis breda familjen ska komma in löpande här och rädda upp det här. Det gäller att adressera problemet, för varför ser vi inga politiker någonsin adressera det här för? Hur kommer det sig? Jag menar, ta en enda då liksom, som borde veta det här jättebra. Nu tar Hans Wallmark till exempel, Nu tar Erik Åsbrink, ta någon överhuvudtaget. Varför adresseras inte det här om det inte är ett problem? Det är ett problem för resten av världen tydligen. Uppenbarligen är det det. Men det är lika förvandlat så att den här förändringen kommer naturligtvis inte komma ner eller uppifrån. Den måste komma nerifrån när inte underlaget bär längre. Isen blir för tunn. Det finns ingen trovärdighet. Då brister det helt enkelt. Och det är dit vi måste komma. Folk måste förstå att de har varit grundlurade Hela, hela, hela livet och ingenting annat. Och det är naturligtvis så att alla är inte lika kaxiga på insidan. Det finns ju folk på CNN som överväger sin tillvaro i de här sammanhangen. En av dem är bror till guvernören i New York till exempel. Han tycker inte det här är så där jättekul längre. Och när då svenska toppchefer Börja snacka om att ompröva vårt samhälle och våra värderingar så kan man väl börja snacka om att när de snackar om att nu ska miljön verka ledande. Då kan man säga att det är fröjdigt värre. Eller freudianskt värre ska man väl snarare säga. Det är alltså rena skämtet. Det gäller alltså för dem att i varje pris upprätthålla den här kulissen eftersom allt fler nu ser det här för vad det är, och det går snabbt. De har inte en chans. Donald Trump, han är lite rolig. Han gillar myterit på Bounty till exempel, för att koppla tillbaka till de här guvernörerna som inte vill göra som de är åtsagda. Och eh, Captain Bly, som han heter, den elaka kaptenen, <kör> som han gjorde myteri mot, eller som ja, styrmannen, eller ja, löjtnanten, Sekond var han. Flasher Christian, han gjorde myteri där då och tog Bounty och seglade iväg till Pitcairn Islands i romantiska övärlden där, långt borta kan vi säga. Och, ja, och han satte då Bly i en liten jolle, eller jollen livbåt i alla fall och lät honom segla. Men han var en envis jävel den här va och filmens Ja, så här kontextuella budskapet var ju det att ingen kommer undan imperiet. Va? Jag får tag i er alltid. Han seglade ju på ren jävla vilja liksom. Utan vind nästan. Så ilsken var han alltså. Så han seglade otroligt långt där vid öppet hav och, och lyckades väl komma till någon koloni där och sen var det hem och sen var det ut med expedition och leta reda på de här och så hängdes de då i ja, på fartygen då efter det här. Va? man ska man klara ut det här att det här är det jag som bestämmer. Va? Och ja, som sagt. Donald Trump han twittrade igår om att eh, han tycker att ja, ni kan ju sprattla bäst ni vill, det är jag som bestämmer till slut i alla fall. Det här har naturligtvis vägts om då i svenska medier till att Donald Trump backade på det ena och det andra. Men det är som vanligt, svenska medier kommer inte hjälpa till en enda millimeter med en enda fråga i det här sammanhangen. Det ska man ha glasklart för sig alltså. Då, nu är det verkligen ingen snack, nu är det in i kaklet eller till och med i betongen under kaklet som gäller alltså. Och, eh, det är Barack Obama han har godkänt att Joe Biden ska vara presidentkandidat. Han ger sitt samtycke till det då och det naturligtvis sätter ju vissa trovärdighetsbromsar på alla andra eventuella pretendenter till det, det här då, då. Och man kan väl säga så här, det var nog inte någonting som han gjorde med någon större frivillighet då, då. I alla fall. Och naturligtvis, när Ann Linde och Carl Bildt gör gemensam sak, i dagens industri då kan vi väl säga att vi har kommit rätt långt på upploppet. Det är väl bara målgången kvar då. då. För, och det handlar ju naturligtvis om att säga, bevara globalismen och de här, den här alltså, unipolära strukturen som har varit, som nu faller samman. Det här kommer ju bli en oerhörd skillnad. För de som inte tror det, Så, är det mycket tråkig historia som står för dörren. Därför att det finns inte mycket som kunde bli likadant. Inga prisbildningsmekanismer kan bli som de har varit med avseende på att det är inbyggt i själva valutan ligger en jättestor procentandel som är ren finansiell kostnad. Ligger i alla priser som finns. Så vi vet inte egentligen vad någonting kostar i förhållande till någonting annat utan det. Det är någonting som bara har växt med över tiden. Och ja. Det är mycket vi inte vet nu helt enkelt men som vi är tvungna att reda ut och ta reda på. Så är det. Och eh, Det här bygger ju på att det här hela tiden har varit ett sagolikt korrumperat system. Det är alldeles säkert mest korrumperade systemet på planetens under planetens historia. Det är så stora entiteter i varje land som är drabbade av det här. Och folk har så liten aning. Men nu börjar de få aning tack vare internet. Och Donald Trump han stoppar bidragen till WHO som är ett opinionsbildningsorgan för den djupa staten och läkemedelsindustrin. Och det gör han naturligtvis med rätta. Den här måste saneras. Den kan ställa till otrolig skada. De här nedstängningarna är naturligtvis för att stabilisera länder. För att det inte ska bli en massa färgglada insatser för att ska säga, skapa en annan stämning. Och det är lätt hänt att sånt sker i orostider annars. Och det måste man alltså sätta stopp för. Att... Eh, WHO då naturligtvis stöds av den politiska adeln i Sverige. Det behöver man ju inte liksom bli jätteförvånad för. Det är ju så att säga mer eller mindre en naturlag. Och eh, det är ju samtidigt som det här så kokar man naturligtvis från Donald Trumps sida, då, eller i fall senatorer, nu ihop det här lite hårdare så, så att säga trycket på den djupa staten ökar och man eh, kräver då olika åtgärder gällande 9-11 till exempel. Därför att hela den historia som har varit under det här 1900-talet, den är ju alltså proppfull med olika manövrar som är rena kulisser, alltså false historier Som har haft ett opinionsbildningssyfte för att kunna genomföra en eller annan politik som i sin tur har syftat till att berika de entiteter och företag som den djupa staten styr och kontrollerar för att öka makten och ja, bättre eller styrka status quo kan vi säga då. Och eh, det här som jag sagt tidigare, det här går ju ut då nu i slutampen, det handlar om att balansräkningarna blir ju rätt så feta i centralbankerna som lender och last resort. Det är inte mycket att diskutera om. Det kommer, <håll> det är ju inte bara löjeväckande nu när det gäller Federal Reserve som ser hur nu sitter med inte lika mycket skitpapper som Bank of Japan, men, men okej, okay, de sitter med oändligt mycket mer än vad de någonsin har gjort. Alltså, det är som ett... Ja, den här trovärdiga marknaden kommer inte köpa det här heller, så någonstans spricker det förr eller senare. Och marknaden är väl en sån grej, när de fattar liksom att det här är ett bedrägeri på det sättet så förstår de ju också, så blir det spelar ingen roll hur mycket digitala kronor man har inne på en eller digital valuta man har inne på en bank efter en kapitalstrukturreform där banken har bättre rätt till alla innestående medel i banken. Det kommer till och med marknaden begripa då. Och eh, det här är lite lustigt, om stressen är stor eller vad det beror på det vet jag inte. Men eh, vi kan väl säga så här att Magdalena verkar ju inte ha världens bästa strateger i alla fall i alla lägen. Magdalena, idag står hon på Sveriges löntagares sida i krisen alltså den första frågan är men de andra då? Ska hon skita i dem eller vad då? Är det så hon tänker då? De som inte har lön, får inte vara med då? Det Borde inte vara de som är svagast då liksom? De som har en lön är ju uppenbarligen starkare än de som inte har lön i alla fall. Så måste det väl ändå vara? Men, men nej, det är inte så. Men problemet för Magdalena i den frågan är väl det att och, om hon säger att hon står på som, den sidan där som inte har någon lön, då blir löntagarna lite sura då, för de vill ju helst inte betala så mycket skatt. Ja, och, och så vidare, och så vidare. Så det, det spelar liksom ingen roll hur de vänder sig nu. De hamnar liksom med ja, VA-gången bak i alla fall då. då. Och eh, det är ju naturligtvis eh, så att de här tidningsrubrikerna nu, det blir bara dummare och dummare och naturligtvis det här, någon skriver då att det är ett intellektuellt haveri då i Expressen, tror jag det var. Och ja, vad ska man säga? Det är ju det det är egentligen, men problemet är att det intellektuella haveriet, det är ju inte nu. Det intellektuella haveriet var ju från början när systemet etablerades och tilläts börja råda, det var ju då det ägde rum där haverit. och sen har det varit haveri sen dess. Och allt annat som är så att säga uppbyggt kring det här då det är ju så att säga av samma fina eminenta moraliska märke. Omvärlden och sin sida då har ju naturligtvis inte mycket att välja på än att så att säga ge sig på det här. Och det är väl kan man säga inte av någon okänd anledning som att Ja, då säger Donald Trump att Kina har fått utstå så mycket och det här och utveckla stor kunskap om viruset och vi arbetar tätt ihop och så vidare. Och sen säger då den senaste tidens svårigheter och beror på att ett fåtal svenskar lägger sig i på ett mycket brutalt sätt i Kinas inre angelägenheter. Och sen kommer då Magdalena på det, det ska inte vara brist på pengar som stoppar den här smittspridningen och så vidare. Och eh, det är ju liksom vad det är det här. Det är ju liksom en politisk teater. Och Om man tittar på statistik och så här. Det är dåligt och folk kommer må illa och, och så, så rent fysiskt. Men, men den stora skadan och så att säga hur det farliga i det här det är ju så att säga det psykologiska är som håller på att skada sår, ska jag säga, som håller på att bildas och som i princip kan få samhällen att förblöda då. Och det måste man vara lite försiktig med. Och vi har ju då som vanligt då så har vi inte så mycket annat att rå på än våra egna föreställningar. Det är det vi kan förändra. Och vi kan bara förändra dem om vi vill att samhället ska förändras också. Det är bara den vägen som finns att gå helt enkelt. Och De flesta vill ju helst tänka på sig själva och det kommer inte fungera om vi vill ha ett samhälle. Det ställningstagandet måste folk snart börja göra inför sig själva. De får tänka på sig själva och finna sig i att bli utanför ett samhälle. Det är så illa det här kommer att bli på slutet. Den tankekedjan måste folk klara av. Den är inte särskilt lång, den är inte särskilt komplicerad. Folk måste förstå anledningen till att det finns en nytta med att ha ett samhälle. Det är så enkelt. Och som vanligt så hoppas vi att ni delar det här så mycket ni kan. Det är otrolig tillväxt ska jag säga. Det är nog helt, helt fantastiskt faktiskt. Det är jätteroligt. Och jag, jag ska också be om ursäkt för att jag inte, faktiskt inte hinner svara på alla mess. Så det är inte det att jag sitter liksom och är dryg på det sättet. Utan det är faktiskt så att det är jättesvårt. Det är en otrolig, Jag måste faktiskt hinna göra lite annat också. Jag får ta det i mån av tid alltså. Så. Ja, jag ugnar och sen så, ja. Hinner jag så hinner jag. Annars så hinner jag inte. Och hur som helst, stöd oss gärna på Swish och stöd oss gärna på Patreon. Följ, följ karlnorberg.se, bloggen och prenumerera gärna på Youtube-kanalen. Det är vi mycket tacksamma för om ni får vänner och bekanta att göra också. Och så får vi väl önska en trevlig onsdagkväll eller piglördag som man sa en gång i tiden. Okej, okay, dela!